Ja, vi befinner oss på Sågudden på vei mot Texas. Det vil si Texas-staden Arvika. Vi kjører nå gjennom Sågudden. Flaggene vifter I vinden. På veien ser vi vakre bruder overalt. Sjøen ligger blank. Kjørtvingen ligger blank her. Fantastisk fin dag. Folk ute og fisker, og hva faen de gjør på det, ingen som vet. Samt kjører toget I dag. Sammen med Kali. Hei Kali. Så han lever seg ned. Han fin det. Han fin det. Jeg ser en husbåt. En pirat som på Djuren. En pirat I husbåt. Han har tenkt å komme I land. Jeg så piratflaggen. Her han I basene hvor mye gangster går. Og gangsterne her. Mafian. Man. Ja, han mye fin. Jeg så den alle fine hus. Museumen. Her må du besøke. Velkommen når de vil til Arvika. Gamle fine hus, som det var før I gamle dagen. Begge dess på taket. Hva? Her badestrand, privat badestrand, det en fantastisk, fantastisk. Helt fantastisk. En vakkere dag I dag. Fredag 25. juli 2014. Vi kjører gjennom Urtekrydgården. Urtekrydgården, får du se. Fantastisk fin. Her kan de plukke urte så mye de vil. Nå den tiden kommer. Enda sted I hele Sverige. Fantastisk fint. I stedet for å gå på apoteket, så kan man gå hit. Vi kjører videre mot staden. Den store staden, Arvika. Staden med glasjonen. Vi paraterer nå gjennom en undergang. Gjennom undergangen. Ødets gang. Vi vet aldri hva som treffes her inne. Vi vet ingenting før allting over det. Ja, dette så lille mafiatog for sånn. Og som de vet det. Men det helt ufarlig. Det fint å kjøre med her. Det koster bare 20 spenn. Men det åker hele dagen om du vil. Hele dagen, ja. Vi kjører nå gjennom undergangen her. Ja, hør nå. Hør nå. Ja, her du. Aha. Ja, så ser vi. Ja. Vi kommer nok til Angdammen. Neste stopp, Angdammen. Angdammen, ja. Det var en skumt her. Nesten må vi kjøre på med det. Her Tivoli-plassen. Polishuset, Tinghuset. Angdammen her. Vi skal gjennom en smal sti. Angdammen til venstre her. Det var samme som badet en gang I tiden. Så 30 år siden. Ja, så kom polisen etter meg. Ja, det sant det. Det var et bad, nemlig. 15.000 jeg kunne bade her. Det gjorde jeg selvfølgelig. Angdammen, neste stopp. Aha. Det ser ikke ut som det mye folk som skal med I dag. Det noen, kanskje. Jo, jo. Skal vi se hva som skjer. Maybe. Angdammen, ja. Det fint I Statsparken, den nye lekparken her. Lekparken. Der skal jeg holde et show en gang I tiden. Det meningen. Først må jeg vite hva jeg skal hitte på da. Vi skal nå stå stille noen minutter, men jeg på filmen likevel. Det fantastisk fint her, med filmen som står stille. Ja, det ser ikke ut som mye som skal avverke arven på her. Det en solrose her, parkert her, solrose var her. Mykje fint I parken. En vakker, fin dag. Men det så synd, det måtte vattnes hele tiden her. Det synd. Det skal være naturen som har plantert her. Vi har stor sensasjonelt fin tre I her, Arvika. Det treet som der, det unikt der. Det store treet der. Unikt. Unikt park for så vidt. Her finnes alt der. Her kan man leke dag og natt. Både voksen som barn. Mykje blomster. Her kan man henge køyer også I treene. Her kan det være overnatt om vi vil. Fin park, Arvika-parken. En av de fineste scenene I hele Arvika og Sviden. Hele Sverige, kanskje hele verden. Det var denne her. Det litt varmt på kvelden, det fullt av folk her. Fullt av folk, ja. Her vi kjørt Kvika. Eller Kattvika heter det, Kattvika. Der skal vi helst sitte bare, om det for mye. Her den gamle poppen som står her som de to ned. Det var synd, men det har blitt en stor her I hvert fall.
Vi parkerade på sen hos Stadshuset. Det var Claes Pettersson och kompanis heter. Chefen som styr stan här. Claes Pettersson, mannen av gubbi och sål. Också kallt på Stålmannen. Han har börjat träna förresten, så vitt jag vet. Så vi ser, om han kommer ut och hälsar på oss. Han sitter väl inne på kontoret, tänker jag. Hoppas han inte dricker whisky. Det är inte bra i varmen, men Claes sitter där på det kontoret här. Claes Pettersson, där sitter han. Vi går nu igenom. Kommer snart till Västerkörgatan. Förhoppningsvis. Ska vi se vad han ska göra nu? Ska han nå här? Aha, kör den vägen. Det var nästan olagligt det här. Han kan låta köra här väl. Han har en umöjlig. Man kan inte köra kort den här tågföraren. Det kan inte laga till det här. Fan, se vad han du. Där du, han är nästan kollision. Ja, det här var skum. På bägge sidor ska han. Vad ska han göra? Där. Ja, sån ja. Jaha. Ja, det är kanske nästan lagligt. Han skulle ha haft en... Ja, ja, okej. Okay. Vi får gå för den här gången. Han har nog ingen körkort heller, tänker jag. Bästa körkort vi får se nu, Timmis. Timmis. Korv och kebab, kebab. Och på Tjöven restaurang samt Anneli Palladium här uppe i skogen. Ja. Här har vi Timmis. Timmis, ja. Staden är nästan öde. Varmt som fan. Varmt. Tyckte att det är varmt. Det här. Här har vi Hallberg. Det är många känd folk idag ute och går. Caféen är fulla med folk. Steakhus, pizzeria, Bristol. Får vi se. Där spiser de fete som fan. Här blir en pizza. Där har vi gänget. Gänget, där ser vi. Där har vi grabbarna här i spårgatan här. Smågatan här. Här är lugnt och fint. Här kan man se att han kokar kaffe. Jag har en polismästare som står här. Ulf heter han, en polismästare i Sörlottenberg. Hej Ulf! Hej Ebbe! Han är polismästare i Sörlottenberg när vi. Ja. Ulf heter han. Ska vi se. Nu är det flera känd folk här. Han har kontroll på gatan här. Vi passerar nog Nordea banken. Och Hotell Oskar. Eller Scania heter det, Scania. Stadt heter det kanske. Stadthotell, ja. Ja. Han är mycket känd. Han bär en rull på ryggen. Han ska tydligen bygga ett nytt hus. Bygga ett nytt hus, ja. Ja. Det kör nog igen med en livad gata. Det är mycket folk som går i rörelsen. Sen ser nog. Ja, väldigt fint. Livat gas, ja. Hur är vi, står det här. Svart och livet. Begravesbyrå, det har jag inte bruk för ännu. Det väntar vi med. Hoppas vi kan vänta ett tag till med det här. Här har vi biblioteket. Rakt fram. Biblioteket, ja. Det är en fin sizing till det här. Sizing. Här kan ni svalka i bassängen på tiden. Vi närmar oss notorium. Närmar oss notorium. Musikskolan. Musikskolan till höger. Vetter till vänster så har vi City Kontori på höger hand här. Stadens äldste Kontori. Här kan man köpa en bakhetsorg. Kaffe eller vad som helst här. Här är vi, här. Ja, vi ser. Tattoo. Guska. Guska, ja. Så har vi fått med ganska mycket nu, har vi det? Fått med mycket nu. Det var en fin dokumenterat väl, va? Det var bra väl. Då kan ni gå och handla all vägen här. Här kan du köpa fisksaker. Avika Fiskecenter. Sportfiskebutik. Hedlunds Blommor. Life. Hälsokost. Fastighetsbyrån. Manishin. Efficient. Manishin. Sen kommer vi till Torve och Fogelmannen. Dagens höjdpunkt.
Fågelman och torget då. Ska vi se om han lever. Fågelman behöver inte så mycket sol när vi. Han klarar sig utan sol. Han står i sommar och vinter. Han kom hit för 10 000 år sedan när vi. Sen fastar han här. Sen fastar Fågelman här. Sen har det blivit sån. Fågelman, ja. På torget. Arbika sorg. Här sitter folk och har en mysig gott där. Mysig gott, ja. Där har ni Fågelman. Där är vi framme vid en station. En station, Fågelman, ja. Och Samson. Så ser man nu som tackar idag. Ja, jag säger tack för någon och går vi av med två passagerare, mig och Kali. Thank you very much.